Quelques dics. Källa är skriftligt eller muntligt material som man kan använda för att förstå till exempel en händelse i historien. Exempel. En person berättar om en händelse denne har varit med om, till exempel sina upplevelser av ett krig. Exempel. Ett dokument eller en bild som berättar om en viss händelse i historien, till exempel brev som skickats från militärer hem till sina nära och kära av deras situation vid fronten. Med en primär källa menas en källa som kommer från den aktuella perioden och som inte har tolkats. Det kan till exempel handla om en tidningsartikel som skrivs om en viss händelse i historien vid tiden för händelsen. Med en sekundär källa menas en källa som försöker tolka eller kommentera utifrån primära källor. Det kan till exempel handla om hur man ska tolka ett visst föremål, till exempel en skulptur eller ett konstverk. Källkritik handlar om att ta reda på vad som är rätt och vad som är fel. Exempel. Under det amerikanska valet påstods det att påven hade uttalat sitt stöd för Trump. Påståendet visade sig efter att man kollat källorna vara helt fel. Ändå delas det tusentals gånger på sociala medier. Exempel. Det spreds i samband med översvämningarna i Houston bilder på alligatorer i det översvämmade området. Bilderna visade sig inte stämma med verkligheten. Varför källkritik? För att vi ska kunna avgöra vad som stämmer och inte stämmer, till exempel att kunna se igenom påståenden som att påven stödde Trumps kampanj. För att vi ska kunna undvika att bli lurade, till exempel av bilder där man klippt in något för att göra en bra story, som i fallet med alligatorer i Houston. För att vi ska kunna se igenom vad som är information och vad som är budskap, åsikter som försöker få in oss på ett visst spår. Viktiga frågor inom källkritiken. Vem har skrivit texten eller tagit bilden och varför har texten eller bilden skrivits eller tagits? Finns det någon eller några källor som bekräftar det som står i texten eller som visas i bilden? Vem har skrivit historien och varför har den skrivits på det sättet? Månlandningen. Var vi verkligen på månen? Satte Neil Armstrong sin fot på månen? Ja, vi var på månen och Neil Armstrong satte sin fot på månen. Men det sprids påståenden om att vi inte var på månen trots att det finns bildbevis på månlandningen. Vad tror du kan vara bakgrunden till att den här typen av falska uppgifter sprids, till exempel om månlandningen, trots bevis på att det är falska uppgifter? 11 september 2001 kraschade två plan in i World Trade Center i New York och ett plan i Pentagon i Washington. Al-Qaida visar sig sedan ligga bakom det här attentaten mot World Trade Center och Pentagon. Men det sprids teorier om att Bush eller Pentagon stod bakom attackerna. Ett påstående som det inte finns bevis för. Exempel på hur falsk information sprids i samband med stora händelser i världen. Ett inlägg på sociala medier om världens största orm har spridits mer än 200 000 gånger sedan det publicerades 2015. Bilden som sägs bevisa att ormen faktiskt finns är en falsk bild. Någon försöker få dig att tro att ormen finns i verkligheten. Ett typexempel på varför vi måste vara kritiska, inte bara när vi läser något i media eller på internet, utan också när vi tittar på bilder. Wikipedia är världens största uppslagsverk. På Wikipedia kan vem som helst skriva och förändra den text som är skriven där, men också många som rättar och kontrollerar texterna. Är Wikipedia en trovärdig källa? Använder du Wikipedia som källa till information? Här kan du se några länkar där du kan läsa mer om källkritiken.